Andra heatet, där har vi den svarta traktorn. En BM 400 med en skeva V8 i. Glenn Eriksson, Team Trump. Och sen har vi Emil Sjödahl. Båda två gamla bekantskaper här från Målilla. De har linat upp sig nu och ni ser de har en riktig sån här julgran att starta. Från problem, men han är en snudd på i kappen då. Han hade faktiskt lite problem med kopplingen. Men det är diesel, riktigt stressad enligt uppgift i den vita. Ja, det där var ju hårfint över mållinjen skulle jag säga. Båda två får bra hejd på dem i alla fall. Då är det klart för start i omkörningsheatet här då. Jag tyckte väl att den blåa var först va? Eller har jag fel? Ja, jag tror den var precis... Såg inte helt nöjd ut. Och man tyckte själv att han har gjort. Och Glenn missade ju växeln eller någonting. Vad gjorde han? Överlägsen säker och tog på Håkansson där. Men som sagt... Glenn Eriksson fick ju helt klart något problem. Det ser ut som att oj, vad säger man? Jonas Andersson. Den är fast den där lilla terriern alltså. Ford V6. Det var en ganska klar seger här. Perfekt utan lilla terriern. Håkanssons traktor var ju i luften här en bit, så helt ju. Men vem var det som vann? Såg du där Roman?